Ja, tipsen från förra lördagen var ju riktigt bra från dig, Mats. Och nu hoppas vi på nya drag här på Årjäng. Är det någonting man ska tänka på just, eller tänker ni på något speciellt som kuskar just när det gäller Årjäng? Nej, jag har bara kört där en gång, så jag har inget riktigt, för ett år sedan, så jag kommer inte ihåg exakt hur det var, men ingen sådär kan komma på i alla fall. Loppen har du i alla fall läst på. Vi börjar med bronsdivisionen då. Vad säger du om V75-inledningen? Ja, det är våldstart över 2000 meter. Ett öppet lopp som inte jag kan hitta någon som riktigt sticker ut. Quite Special är ju inte så hårt spelad just nu i alla fall. Och har ju bricka ett här och satt ju fast senast på V75 i Halmstad. Då. Och kan en sån få ett lopp i ryggledan eller något liknande och spurta till slut, så kan absolut vara en vinnare. Men det är som sagt var öppet och jag tror att man får helst sträcka på lite igen i inledningen. Sträcka på, så bjuder på en liten luring direkt i alla fall så här i inledningen. V75-2, vi vänder blad då till klass 2 och Ervset blir väl rätt stor favorit och trots läget så kan det nog vara många som singelsträcka, eller vad tror du? Ja, precis. Det är klart att det är ju säkert bästa hästen i loppet då, men spår 8 över 1600 meter känns ju ändå inte så jätteinspirerande, tycker jag i alla fall, för att gå på den till jättestor favorit. Men det kanske är rätt ändå, men spår 8 är ju alltid lurigt, tycker jag. Om man ska ta lite grann om de hästar jag mött och kört, så är Norma en häst som Niklas hästar de har. Fick ett bra lopp senast i Bollnäs och avgjorde på ett bra vis. Då ett lopp som jag var två i. Det är en häst som ska ha lite smygare, men kan den få det så verkar den vara ganska vass på speed. Nummer 11, Himalaya Sea, så körde jag näst senaste seger på Romme. Då var det första gången barfota runt om och senast gick den med skor i uttagningen till solsprinten. Och var fyra då gick bra. Nu var det barfota igen och även anmäld med jänkarvagn. Så det är väl två roliga intressanta ändringar på den hästen. Så att visserligen spår 11 då, men kan det bli bra körning och hon får spurta till slut. Det gjorde hon när jag vann med hon för två starter sen, så kan det vara en intressant test i 3%. Lite drag där bakom storfavoriten är sett då. Silverdivisionen V75-3, där har spelarna lite svårt för att plocka ut vem som ska bli favorit. Hur ser du på loppet? Ja, men det är ju tre hästar som sticker ut ganska ordentligt. Bonny Unicorn, Rotate och Upstate Face, i alla fall i min värld. Men jag tycker väl att Upstate Face har ju varit otroligt bra alltså på slutet. Och har den inte tappat formen utan är lika bra som den var de sista starterna, så tror jag att den är för bra helt enkelt. Även om Bonny Unicorn är en bra häst och även Rotate som sagt var det, är väldigt bra, så tror jag att Upstate Face är huvudet högre. Jag tycker det ser ut som en häst som kommer gå rakt upp i guld och även duga bra mot i större lopp här framöver. Han är bara 5 år med hästen. Så att, ja, skulle jag göra en V7, jag tror att jag skulle spika Upstate Face i alla fall. Även spår 9 är ju bra, det är 2-6, så att spår 9 kan vara bra. V75-4, kallblod, det kan du ju bra. Och här är det ju då dubbelkuppen med Ulfsåsen som blir ju jättefavorit och... Ja, vad tror du? Vinnande här? Ja, men jag tror det. Han senaste Boden satt jag i rygg på han och det såg ut som att Per mest bara tittade vart vi andra var och kunde jogga undan till slut. Visserligen var det väldigt billigare gäng då än den här gången och han kom behändigt till ledningen och allt det där, va? Men intrycket då var ju väldigt bra. Han vann ju stort sett joggandes. Så han tycker jag är bästa hästen och bör ha väldigt bra chans att vinna loppet. Ja, och du har ju suttit nära honom som sagt. Det är just det som är så kul att ha med dig så här, att du kan berätta om, du sitter en meter från de här hästarna som vi andra bara läser och ser på håll. Ja, precis. Men han är ju vi har kört mot honom många gånger och han är även snabb och kan öppna bra och men ja, är framförallt starkt. Alltså, han har ju väldigt bra egenskaper för att vara en bra travhäst. Nummer 4, Järsemalla, är en snabb häst och kommer med 2 raka segrar. Men känns det som att han kanske är bäst över sprinterdistans, men han har även fungerat bra vid fullväg också. Men
Men senast var det sprintdistans och då får jag mer rygg på en häst som jag körde. Kunde sitta ända till upploppet och vika ut och ja, vann ju dem, men jag tror att Ullsåsen är för bra. Klass 1-försöket, hur hjälper du programmets tittare med det? Ja, men inte hästar som jag har insatt jättemycket i, men Pacific King, de har ju sett en hel del och det är ju en väldigt fin häst som har fått ett perfekt läge bakom bilen och kan öppna bra, så ja, Mandela Zon är struken nu, så att skulle gissa på att Pacific Face kommer att sitta i ledningen och därifrån har han nog en väldigt bra chans att vinna loppet. Efter eller bakom honom då? Ja, men det är kanske Will I Am sitter och kan jag få lyfta med och få lucka till slut, då kanske den kan sätta dit nosen. Låter nästan som en flerbång när man lyssnar på dig den här veckan. Men vi har ju två lopp kvar, så vi ska väl reda ut dem först innan vi pratar om hur man ska lägga upp ett system. Diamantstoet, och är det också ett enkelt lopp? Nej, det tycker jag inte. Swag Palema var ju, eller Swag Palema kanske heter, var ju väldigt fin i debuten för Björn Goop senast då. Fick en ganska tung inledning och vann på ett bra vis senast, efter det då. Men sport 2 i volten på 20 och tycker det är ganska bra hästar på start som inte alls är någon hårt sträcka eller som säkert kan springa en 13,5-14 tid, och då kan det bli svårt för tilläggshästarna att ta en del. Och då vill man veta vilka det är. Ja, alltså jag har ju kört Caitlin Wiscott mycket och jag tycker hon gick bra senast från ledningen mot bra hästar på Hagmyren. Jag vet inte om det blir barfota den här gången. Blir det det så tycker jag man ska passa sån. Funkar bra med skor också, men vassare med vassa barfota. Platinum Tyler bara sträcker på 1%. Det är en jättefin häst alltså, som kanske inte var som bäst senast, men den har hög kunnande och kan absolut vinna sånt här lopp. Så att det finns flera intressanta på start, tycker jag. Spännande. Vi avslutar med Årjängs stora sprinterlopp. Ja, ett riktigt spännande lopp och många är spända på att se Taekwondo där från spår 1. Hur ser du på loppet? Ja, precis. Roligt att han är tillbaka och har inte startat på ett tag. Men det är en väldigt hög kapabel häst. Jag tror att kanske Clickbait hittar till ledning om inte Örjan hittar på honom med Missile Hill, så att han kan svara utanför start. Då. Men Taekwondo vet jag inte om man kan hålla utanför start. Men troliga är väl kanske att Clickbait sitter i ledningen. Är det en vinnare då? Ja, men jag tycker han är väldigt bra. Han har gjort över full väg nu två gånger och gått bra, och han är väl allra vassast över 1600, så att det är bra förutsättningar för han om inte Örjan ställer till då. Du, nu har du plockat ut en 4-5 spikar. Kan du plocka ut de två vassaste? Ja, men jag tycker att det är Ullsåsen, och så hade vi mer. Vi hade Upstate Face pratar du mycket om. Ja. Då kör vi på det. Ja. Lycka till.